Natten till måndagen detonerade kraftiga bomber i både Uppsala och Stockholm. Antalet bombattentat i svenska städer fortsätter att öka. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och folkbildare. I måndags detonerade Stockholms kraftigaste bomb någonsin på Gyllenstiernsgatan mitt på fashionabla Östermalm. Explosionen, som hördes över hela stan, totalförstörde entrén till en fastighet och blåste ut samtliga fönster på både huset och på en närliggande skola. Ett 30-tal personer tvingades evakueras. Varför sprängs det allt fler bomber i just Sverige? Vem ligger bakom? Vad är samhällets respons? Och vad säger denna om landets tillstånd? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du swishar en slant eller stöttar mig via Patreon här ute till vänster. Min YouTube-kanal är helt självfinansierad och skulle inte kunna fortsätta utan ert stöd. Vill du se fler videos så hittar du även min engelskspråkiga kanal här ovanför, och glöm inte heller att klicka på prenumerera-knappen här nedanför om du inte redan har gjort det. Klicka även i klockikonen så att du deltar i YouTubes lotteri om att få en notis när jag publicerar nytt videomaterial, vilket jag gör som ett urverk varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag talar jag om sprängningar, skydd och sanning. Häng med! Under 2019 utsattes Sverige för 236 sprängningar, vilket är exakt 236 sprängningar fler än vad till exempel Norge hade under samma period. Hur blev det så här? I den svenska debatten anförs 4 huvudsakliga förklaringsmodeller till den svenska våldsutvecklingen. 1. Det är inte sant! Denna linje framhärdar genom olika typer av statistiska urval med uppfattningen att upplevelsen av en ökande våldsnivå är falsk, orsakad av alarmism och populistisk manipulation. I samband med att en kritisk och kontroversiell forskningsrapport i slutet av förra året framlade underlag som tyder på att Brottsförebyggande rådet manipulerade sina brottsstatistiksiffror av politiska skäl, får denna linje dock sägas vara djupt ifrågasatt. Det är även rimligt att ifrågasätta hur en så stor perceptuell divergens mellan skrämseldikt och fridfull verklighet skulle kunna upprätthållas endast genom manipulation och populism. Oaktat vilka föreställningar man håller sig med rörande illvilliga ryssar bakom allt från chemtrails till YouTube, så är det skäligt att ställa frågan om vad som är mest rimligt. Att uppfattningen om en ökad våldsnivå beror på att våldsnivån faktiskt ökar, eller att uppfattningen om en ökad våldsnivå beror på en ondsint global konspiration med syfte att transformera Sverige till en totalitär dystopi. 2. För lite socialism. Ledande svenska sociologer och kriminologer förklarar våldsutvecklingen som ett resultat av ojämlikhet. Socioekonomiska faktorer som fattigdom och utanförskap göder den kriminalitet vi nu ser i utsatta områden som Östermalm och på champagnebarerna runt Lilla Torg. Man bör i sammanhanget minnas att Sverige redan har ett av världens mest välutbyggda välfärdssystem och ett av världens högsta skattetryck, samtidigt som våldsnivån överträffar många europeiska länder med betydligt större social ojämlikhet. Är det verkligen rimligt att i ett av världens mest jämlika och välutvecklade välfärdsländer anföra bristande välfärdssatsningar som förklaringsmodell för en internationellt unik våldsutveckling? Och vad är i så fall nästa steg? 70% i beskattning? 80% i beskattning? Eller kommer vi att få bukt med våldet först efter att proletariatets revolution har fullbordats? 3. Det är invandringen! Det är uppenbart att Sveriges vårdslösa migrationspolitik har skapat djupa sociala och ekonomiska konflikter i hela det svenska samhället. Men inte heller denna generaliserande förklaringsmodell räcker för att ensam förklara Sveriges internationellt unika våldsutveckling. De kriminella ligor som beväpnat sig med handeldvapen och bomber är organiserade som familjeföretag. And the Romans? Where are they now? You're looking at him, asshole. Och har mycket höga krav på tillit och kulturell gemenskap.
Flyktingströmmen från 2015 har ännu inte mognat till något betydande rekryteringsunderlag som möter denna kravbild. Inte ens den organiserade brottsligheten har ett tillräckligt utbud av så kallade enkla arbeten för detta. 4. Det har alltid varit så här. Syftet med denna typ av relativisering är inte att genomdriva någon typ av nyorwelliansk dystopi där dåliga nyheter fatalistiskt presenteras som goda istället för att hanteras. Det utgör istället en form av Asperger-liberalistiskt försök att styra bort de obildade massorna från auktoritära impulser. Genom att göra allt mer långsökta jämförelser mellan de svenska bombattentat som nu riktas mot civila mål och de politiskt motiverade terrororganisationer som genomförde exempelvis ambassadockupationen 1975. Lägg ut! Lägg ut! Lägg ut! Underkänner man folks oro som perspektivlös och obefogad. Önskan att skydda det fria samhället genom att försöka relativisera våldet är uteslutande kontraproduktiv, då detta av allmänheten ses som verklighetsfrånvända lögner och uppfattas som argument för att inget göra. Istället för att stävja auktoritära tendenser cementerar denna argumentationslinje en allt djupare misstro mot liberala idéer och göder istället ropen på auktoritär handlingskraft. Man kan inte heller nog understryka att det sociala signalvärdet av ett kriminellt motiverat bombattentat i ett av Stockholms mest privilegierade stadsdelar är enormt. Budskapet är att ingen plats längre är säker, för det gäller inte politiska mål. Det gäller inte utanförskapsområden. Det gäller inte enstaka galningar eller självmordsbenägna individer som KB-mannen som sprängde sig själv till döds 2004. Det gäller kraftfulla och hänsynslösa organisationer med ett omfattande eget våldskapital, vilka nu obehindrat opererar i hela Sverige. Även argumentet att våldet huvudsakligen riktas mot andra kriminella och inte drabbar civilbefolkningen är sedan länge plågsamt kullkastat. I somras dog en 8-årig pojke efter att en handgranat kastats in i en lägenhet i Göteborg. Den 13 september fick en ung studentska ansiktet bortsprängt av en explosion riktad mot en livsmedelsbutik i centrala Lund. I april förra året fick en 12-årig flicka föras till sjukhus efter att på grund av en explosion ha täckts av glassplitter i sin egen säng på Nobelvägen i centrala Malmö. I Rosengård i Malmö hoppade 2 små barn från sin balkong efter att ha väckts av ett bombattentat. Familjen slängde ut en matta över ett buskage nedanför för att dämpa barnens fall. Tragedin är pågående och tilliten faller som ett barn från sin balkong. Även den mest rabiata relativist och våldsapologet tvingas nu slutligen erkänna att antalet bombattentat och våldsdåd ökar och att civilbefolkningen nu akut drabbas av våldet. Låt vara att fler dör i trafikolyckor eller på grund av olika typer av VVS-installationer i sitt hem. Det är hänsynslösheten, våldsamheten och det antisociala beteendet som sliter sönder tryggheten, inte det numeriska antalet drabbade. Att reagera på våldet är inte att låta terroristerna vinna. Att säga ifrån är inte populistisk alarmist frammanipulerad av Kreml. Att kräva handgripliga åtgärder för att stävja kriminaliteten är inte rop på ett totalitärt samhälle. Det är ett hälsotecken i en kultur som under decennier tillämpat en ideologiskt motiverad och helt verklighetsfrånvänd kriminalpolitik. Och detta är det egentliga skälet till den nu rådande situationen. Vi har en omodern lagstiftning som är anpassad för ett homogent och friktionsfritt samhälle där varken nödvärn eller storskaligt kriminellt våld var en verklighet. Här får inte vara någon folksamling inte. Det ska vara tillstånd till det. Vi har en polismyndighet som under decennier eftersatts och präglats av ideologiskt önsketänkande där dialog och samförstånd ansetts kunna beveka även den mest härdade brottslings hjärta. Bara de likt Stora stygga vargen i den marxistiska barntidningen Bamse bjuds in i den socialdemokratiska gemenskapen. Vi har en samhällsbild där våldsmonopolet tillåtits utmanas till den punkt där det inte längre ens kan beskrivas som ett monopol.
Sociala problem av den typ som nu gör Sverige internationellt unikt är konsekvenserna av decennier av politisk vanskötsel, där moraliska och ideologiska vanföreställningar tagits för sanning. Fröna till den nu rådande situationen såddes för 15-20 år sedan och har omsorgsfullt beretts mylla och näring att frodas i. De fröer som vi satt på senare tid och i stor mån ännu fortsätter att sätta kommer på samma sätt att blomma ut först om 10-15 år, för det som göms i ideologisk snö kommer upp i verklighetens tö. Det framstår i nuläget önskvärt att omedelbart avskeda såningsmännen och istället försöka förbereda en mycket robust trupp trädgårdsmästare specialiserade på mycket envist ogräs. Tycker du att våldsutvecklingen varken bör relativiseras, viftas bort eller hanteras genom mer socialism? I så fall så tycker jag du ska sprida den här videon, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal. Har du själv erfarenheter av bombattentat eller kriminalitetsutveckling nära dig själv? Dela gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag vill uppmana till handlingsorienterad pragmatism snarare än till ideologiskt poserande, oavsett vilken ideologi man må företräda. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.